Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist TV. Nu drar vi oss till Göteborgs trakterna och det är Surte och det är Berium och jag hittar det här på Överby köpcentret i Trollhättan och 19,50 kostar den här och det är en India Porter och ja, 6% ska vara maltig, rostad smak och det ska vara nötter, det ska vara russin, mörk choklad, kavring, lakrits, ja, typ det. Så att det ska bli jävligt intressant, kul att prova något mörkare från Berium. Och som jag brukar säga, den jäveln ska jag ta. Så, kul att improvisera lite. Ta det sen litet SM i hembrygg av Eskilstuna, 25 år, 2013. För att jag kan. Lite enklare så här. Det ska bli intressant här att få uppleva denna sensation, eventuellt. Vi får se, vi kan ta en liten bild också. Över den, och så. Bra, då doftar vi. Tycker ändå att den har en, nästan lite på väg till kolafärg där. Skumkronan och mörk som fan och porter är ju en porter vi doftar. Ja, vad är porter? Vad är stout? Jag skulle säga att det är, känns maltigt, rostat, nästan lite rökigt. Ja, nästan rökigt. Få lite lakrits över det hela. Lite sötare med chokladen där. Ja, ja men vi hugger in. Och sen lite kaffe också. En lite bastant försmak, sen släpper det snabbt. Och det, sen kan det rumla runt lite i gommen just nu. Efter att det har svalt. Tycker jag ändå. Aromen av det hela. Oj, oj. Väldigt god. Bra balans tycker jag. Man får lite chock och så lugnar ner sig. Så kommer det liksom en liten efterdyning av det hela. Och tycker att jag den ändå bibehåller. Jag tycker på något sätt i första hand liksom blir det så här. Åh jävlar. Och sen så blir det en smak och så tunnar den ut. Men så blir det en liten sväng i rondellen tillbaka liksom. Den överraskar ska man kunna säga. Ja, ah. Ah, det var inte dumt. Inte det bästa, absolut inte det sämsta. Tycker jag nog att jag har en bra balans som sagt. Tycker att det var bra när jag såg att det var 6%. Men var lite skjuts när det kom till stout, eller stout porter, lite mörker i alla fall. Känner jag för att få ut någonting extra av det liksom. Och då är det smaken jag pratar om, inte alkoholhalten. Ja, nej men jag tycker den här den är bra. Jag tycker Berium gör det bra. Nästa video, det blir en Berium där också, fast det är en IPA. Och jag ser fram emot det i alla fall. Jag skulle bara förhands titta lite på det och förvarna lite om det. Ja, jag tycker den är bra. Kul. Jag tvekar inte att skriva det här glaset. Just nu är jag väldigt glad att jag tog det här glaset. Faktiskt. Men ja, bra öga öl alltså. Så jag säger nog 4,25. Det är bra. Skål på glaset.